The Crow var en av de här 90-talsfilmerna som inte fick en absurd svensk översättning. Nej, jag skulle nog aldrig gått och tittat på en film som hette Kråkan. The Crow är regisserad av Rupert Sanders och i huvudrollen ser vi Bill Skarsgård. Eric och Shelley blir brutalt mördade, men Eric återuppstår och här är chansen att utkräva hämnd. För de som är lite äldre som vi två så vet vi att det finns ett original till den här filmen som kom ut på 90-talet som hette The Crow med Brandon Lee i huvudrollen. Jag fick uppgiften att kolla på den här filmen inför den här recensionen. Och helt ärligt, alltså jag trodde den här filmen var mycket coolare än vad den faktiskt var. Den här filmen är en riktig kalkonrulle. Alltså den är så dålig. Det gjorde ont för mig att kolla på den. Men lilla Sam tyckte ju att Eric Draven som The Crow var jävligt ball, alltså utseendemässigt. Mitt minne är ju att det här är en sån här övernaturlig ninja-snubbe som verkligen spör skiten ur folk. Vi vet ju också att någonting väldigt sorgligt hände under inspelningen av den här filmen. Brandon Lee som spelar huvudrollen dog tyvärr under inspelningen och det är ju bara hemskt i sig. Sen så fick jag reda på att det kom en tv-serie många år senare med Mark DaCosta i huvudrollen. Den har jag absolut inte sett. Men där dog det en till person under inspelningen. En stuntman som dog av en sån här explosion där liksom bitar träffar dem i huvudet. Så det är mycket sorg i det här. Och för att lägga på mer sorg på det hela så James O'Barr, han kom på The Crow för att han ville få ut sin ilska och sin sorg genom sin konst. Och anledningen till det var för att hans tjej blev påkörd av en rattfyllerist. Men Hollywood bestämde sig att den här skulle ju göras om. Och alla fans av serietidningen och typ alla som minns filmen men som ändå inte har sett den på många, många år blev så här: nej, vi vill inte ha en remake. Nej. Vi vill inte titta på originalet, men vi vill heller inte ha en remake. Så alla var ju anti det här. Ja. Och så såg jag trailern och bara så här: nej. Ni borde inte gjort det här. Trailern sålde in den här som en total emo-upplevelse. Och då är det så här: emo dog ut för typ 15-20 år sedan. Det här såg inte lovande ut, tyckte jag. Jag kan ändå tänka mig att på papper så var det nog en bra idé. Så här, i min värld, när jag hör en remake på The Crow, då tänker jag mig, fan vad cool man kan göra den här filmen. Man kan gör det. Men kortfattat så handlar den här filmen om Eric, vars flickvän och han själv blir brutalt mördade. Och han får chansen att hämnas. Ja. Komma tillbaka till liv från det dödas rike. Ja. Odödlig. Sen är det inte så mycket mer så. Nej. Kul, va? Det är väldigt mycket som tyvärr inte fungerar i den här filmen. Nej, det är inte en bra film det här. Nej. Bill Skarsgård spelar Eric. Bill Skarsgård är ju liksom typ 34 och han ska föreställa vara en person som är 23. De är unga. Jag tycker ändå relationen mellan honom och hans flickvän är helt okej. Jag tycker den fungerar till en början. Liksom. Jag tycker han gör en helt okej roll. Alltså med vad han får jobba med. Ja. Det är helt okej jobbat, Billy. Bill får ju spela väldigt, väldigt, väldigt mycket såna här typer av roller. Alltså mycket skräck. Alltså jag hade ändå kunnat se honom som Eric Draven. Problemet är ju mycket av det artistiska och så här, hur han ser ut. Ja. Tycker det ser helt absurt ut. Det är liksom lite så här Zack Snyders Joker. Lite så. Påminnelse. Ja. Och det är ju trauma för mig att se något sånt. Jag tycker de borde gått med estetiken från 90-talsfilmen. Mycket, mycket hellre än det här. Och det är någonting hur de behandlar tatueringar här som jag blir så här, alltså det är så löjligt. Alltså jag kan förstå om det hade gjorts typ på 90-talet. För då var ändå tatueringar inte lika populärt. Så som att det vore en sån här big deal att ha tatueringar idag. Det är så här skitlöjligt. Alla har tatueringar. Mycket märkligt. Som en mamma har skrivit det. Så här, och han hade tatueringar och var jätteläskig. Det här behandlas på ett 90-talssätt som blir övertydligt och tramsigt. Det här är typ gjort av människor som inte tatuerar sig. Nej, men precis. Det är ju typ det. Och en annan sak som inte är så speciellt bra med den här filmen, vilket man förväntar sig när man ska se en sån här film, det är ju actionscenerna. Helt värdelösa. Han har ingen finess som karaktär. Jag menar, det kändes mer som att Brandon Lees karaktär hade mer finess, vilket han typ kanske inte riktigt hade. Men Brandon Lee är ju typ en ninja, det är fan Bruce Lees son. Så han kan ju ändå röra sig på ett visst sätt som ändå ser lite ballt ut. Bill kan inte det. Nej. Han är väldigt stel. Och är typ en tank i den här filmen. Och det är inte speciellt kul att titta på. Och det är baserat på en serietidning. Och då är också dialogen här väldigt serietidning stundtals. Och det är som taget bara, de här pratbubblorna har de bara så här
lagt in i manus typ. Jag tror jag slutade lyssna om jag ska vara helt ärlig. Den här filmen blir faktiskt väldigt tråkig. Den är skittråkig och det är absolut ingen rekommendation från min sida. Nej, inte mig heller. Den här kan ni hoppa. Tack och hej. Ja, men hur avslutar man det här då? Jo, vi ser ju faktiskt fram emot en annan gotisk Bill Skarsgård framöver. Och det är ju när han ska återuppliva Nosferatu. Men medan vi väntar på den filmen och snart ska se den, så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.